heter Lisa Holmlund. Jag är arbetsterapeut och har jobbat här på rehabstation på Spinaliskliniken. Är det världens rundgång? Sen 2003. Just nu är jag tjänstledig eftersom jag är doktorand på Karolinska institutet på sektionen för arbetsterapi. Idag kommer jag prata helt kort om mitt forskningsområde som är återgång till arbete efter ryggmärgsskada och avhandlingsarbete. Men jag kommer framförallt att fokusera på delstudie 2 och titeln för idag är med fokus på återgång till arbete efter ryggmärgsskada, en PhotoVoice-studie. Och i den här studien så finns det viktiga samarbetspartner förstås. Och framförallt vill jag lyfta PhotoVoice-deltagarna. Jag kommer återkomma till varför de är så extra betydelsefulla. Men eftersom de inte är här tillsammans med mig idag så anger jag förstås inte namn och jag kommer heller inte visa bilder som identifierar personerna. Andra viktiga personer när man är doktorand är förstås handledarna. Och det är Susanne och det är Åke som är här någonstans. Och det är Claes och Erik. Och varför har jag då valt att fokusera på återgång till arbete som forskningsområde? Det är dels för att jag tyckte som kliniker här att det är mycket som fungerar bra i rehabiliteringen efter ryggmärgsskada. Men att det fanns mer att utveckla vid arbetsåtergång. Och så vet man också utifrån forskning att arbete är väldigt betydelsefullt. Både utifrån ett hälsoperspektiv och utifrån ett perspektiv av de som lever med ryggmärgsskada. Att arbete är viktigt för identitet, det är viktigt för struktur i vardagen, det är viktigt för sociala kontakter och för ekonomin. Och ändå så är sysselsättningsgraden relativt låg. Det är ungefär 50% på de studier som är gjorda i Sverige jämfört med 77 i normalbefolkningen. Och snittet i världen ligger på 35%. I Sverige kan det också jämföras med ungefär 60% av personer med funktionsnedsättning generellt. Det finns många aktörer i arbetsrehabilitering, så på det sättet finns det många resurser. Men det gör det också väldigt komplext för de här aktörerna som är hälso- och sjukvården, det är Försäkringskassa, Arbetsförmedling och arbetsgivare. Och förstås personer som lever med ryggmärgsskada. Lyder under olika system. De professionella aktörerna har olika regelverk och det gör det extra komplext och svårt. Det finns också få interventionsstudier, alltså studier där man har testat modeller för arbetsrehabilitering och utvärderat dem. Och då tänker vi att ska man göra en sån modell, om man ska designa en sån modell, då behöver man inkludera de som är närmast berörda. Man behöver inkludera de som lever med ryggmärgsskada. Det här är en översikt av avhandlingsarbetet och målet är att generera kunskap om arbetsrehabilitering efter ryggmärgsskada och på det sättet då utveckla och pröva genomförbarheten av en komplex intervention för återgång till arbete efter ryggmärgsskada. Och när man gör en komplex intervention då börjar man att se vad vet vi? Tittar man på tidigare forskning och man kan också lägga till vilket vi har gjort i de första tre studierna. Då har vi valt att titta på och undersöka olika perspektiv på arbetsåtergång. I första studien utifrån ett perspektiv av unga vuxna som lever med ryggmärgsskada och som inte gick tillbaka till arbete tidigt efter skadan. Också följt upp samma grupp efter 6-7 år. Och sen är det PhotoVoice-studien som jag kommer att prata mer om idag. Där det är vuxna som arbetar efter ryggmärgsskada. Som är förebilder och som är experter inom det här området. Och sen är det också fokusgrupper med de professionella aktörerna. Och utifrån det så ska den här interventionen utvecklas. Och vad är då PhotoVoice? Det är ju alla inte bekant med den metoden. Det är en forskningsmetod där man vill utveckla samarbetet med de som är närmast berörda, de som är experter som jag pratar om, personerna som lever med ryggmärgsskada. Man försöker minimera den makt obalans som kan finnas i forskningen mellan de som forskar och de som beforskas. Och på det sättet så vill jag lyfta upp PhotoVoice-deltagarna för på ett sätt är det märkligt att jag står här utan dem. Eftersom vi är samarbetspartners. Men jag har också fått mandat av gruppen att föra vidare den kunskapen som kom fram i studien. Konkret så använder man kamera som verktyg och man använder också gruppen.
Och personerna tillfrågades att ta bilder som speglar deras vardag, i den här studien då, deras vardag med arbete. Och så ses man i grupp och diskuterar utifrån bilderna. Och då vilka stöd och hinder som finns i samhället relaterat till arbetsåtergång efter ryggmärgsskada. Och bilderna och det resultat man tar fram har man sen också, ska man återkoppla till samhället. Och det gör man till exempel genom en fotoutställning. Så ni får se den här föreläsningen som en trigger för en fotoutställning som planeras komma. Här är en översikt eller demografi av de som deltog. Vi hade 8 träffar med 6 personer. Och vid varje träff så gör man så att personerna som deltar väljer ett tema utifrån då arbete efter ryggmärgsskada. Man tar bilder under en vecka, träffas i gruppen, diskuterar de bilderna i gruppen och därefter bestämmer man nästa veckas tema. Så det bygger successivt på varandra. Och jag och Erika Sabada som visade vad vi var facilitatorer, och det innebär att vi går inte in och styr så mycket, men vi är där med all praktiskt arrangemang och också kunskap om själva metoden för att underlätta diskussionen. Och utifrån det här kommer ju massor av bilder som en del av datan, och så kommer det också textmaterial eftersom man spelar in de diskussioner som förs och de skrivs ut. Och då gjorde vi dels en visuell analys tillsammans med deltagarna, och sen gjorde jag och Erik en tematisk analys som ett strukturerat sätt att gå igenom texten för att fördjupa, egentligen fördjupa det som kommer fram av den visuella analysen. Och helt kort så går den visuella analysen till så att man skriver ut alla bilder. Personerna får välja de bilder som de själva tagit som är mest relevanta. Och så börjar man sätta upp dem på en stor tavla och kategorisera dem i teman. Och så diskuterar man de här temana. Vad är egentligen innebörden? Vad är det viktiga som har kommit ut ur den här studien? Och nu kommer jag visa de 5 huvudteman som kom fram. Och det är också titlar som gruppen har bestämt. Men det är förstås inte alla bilder, för det ryms inte. Det första temat är att det finns bara en väg. Och trappor var någonting som återkom på väldigt många bilder. Och trappen här symboliserar arbetets, det positiva meningen med arbete. Både som ett växande och som en utveckling. Det här avtrycket i sand, I was here, eller jag var här, det symboliserar det avtryck man kan ge genom arbete. Dels i det dagliga med arbete, men också arbete som en livsgärning. Att man lämnar någonting efter sig. I båda de här bilderna finns det också en dubbeltydighet. Även om man inte såg något annat alternativ än arbete, så är trappen också en symbol för att det är mycket hinder på vägen. Och avtrycket i sand är kört. Och så upplever man också arbete efter ryggmärgsskada. Välkommen åter eller inte, det handlar om att de erfarenheter som var i den här gruppen av att komma tillbaka eller börja på ett nytt arbete efter ryggmärgsskada kunde se väldigt olika ut. Alla hade behov av en viss flexibilitet i schemat. Man hade också behov av utrymme till följd av de konsekvenser man hade av skadan. Att till exempel hantera toalettbesök. Och hur det bemöttes på arbetsplatsen, det gäller också fysiska anpassningar förstås, hur det bemöttes på arbetsplatsen var avgörande dels för om man kunde göra ett bra jobb, men också avgörande om man kände sig välkommen tillbaka eller inte. Och den här bilden på en baksida av en buss, den visar att, eller en historia om en person som, där det är en arbetsresa och bussen som är bokad är inte tillgänglig, utan man får välja dem mellan att bli buren upp på bussen utan sin rullstol eller ta en taxi och då också separeras från gemenskapen. Den nedre bilden, den symboliserar det motsatta. Det var en arbetsplats där man har gjort alla anpassningar, man har mött de behov som finns av justeringar. Man har förutom det också gjort den här skylten som finns på toalettdörren första dagen tillbaka, som var ett humoristiskt sätt och varmt sätt som var väldigt uppskattat, att man känner sig välkomnad tillbaka. Och det här tyckte gruppen grundar sig mycket i ojämlikheten, att det finns en okunskap på arbetsplatsen, men framförallt en otydlighet i regelverket om vilken rätt man har till anpassningar och vem som ska utföra anpassningarna.
Tredje temat handlar om att vara som vem som helst eller att uppfattas som någon annan. Någonting som ofta kom tillbaka i historien var till exempel att jag vill bara smälta in, jag vill inte sticka ut, jag vill vara som vem som helst på arbetsplatsen och göra mitt jobb. Och det handlar om att funktionsnedsättningen inte skulle överskugga det arbetet man gjorde. Och det kunde handla om en massa olika saker. Den första kaffekoppen där, den är ganska enkel åtgärd som krävs för att man själv ska kunna ta sitt kaffe, men som inte görs. Den andra bilden är en känd byggnad i Stockholm där entrén för alla som kan gå i trappor är väldigt pampig. Entrén som ni ser till en del där som är då den så kallade handikappentrén är inte fullt lika påkostad. Den funkar, men den är inte lika pampig. Och bilden handlar också om när man arbetar utanför sin arbetsplats så är det ständigt efterforskande om ska det funka på den här platsen vi ska till på konferenser och möten. Och personerna tyckte dels att det tog mycket tid och energi, men också att det kunde uppfattas att man hade en känsla av att uppfattas som någon annan, att man inte uppfattas som en kompetent medarbetare. Det fjärde temat var friktion i brist på tydlighet. Och det handlar, det här brevet från Försäkringskassan symboliserar all administration det kräver av personen att komma tillbaka till jobbet efter ryggmärgsskada. Att man behöver sköta alla kontakter med de olika aktörerna, man behöver infinna sig på möten, man behöver ringa telefonsamtal, man behöver göra ansökningar och också hålla reda på vilken ansökan som man ska göra. Också att de här kontakterna som han har kunde ibland vara väldigt flexibla och en del hade jättebra erfarenheter. Och andra följde ett väldigt strikt regelverk som inte passade med den livssituation man hade eller den arbetssituation som man hade. Kossorna här symboliserar att det är konstant buffande som personen också själv fick ta ansvar för att på något sätt buffa sig fram genom de här kontakterna för att sen faktiskt komma tillbaka till arbete. För det hade den här gruppen gjort framgångsrikt, men de hade behövt jobba för det hårt. Och sen var det så får jag arbete att fungera, och det här var någonting som diskuterades ganska mycket och kändes viktigt att vad kan man förmedla för vi faktiskt fått arbetet att fungera. Och klockan var precis som trappan en bild som kom tillbaka jättemånga gånger. Och det handlar ju om att saker och ting tar mycket längre tid efter ryggmärgsskada. Och det är svårare att få ihop vardagen. Och det man behövde göra, för man kunde inte göra saker separat som man hade gjort kanske på samma sätt tidigare. Och man behövde ju också väva in att man, till exempel avlastning är ett måste. Träning är ett måste på ett annat sätt än tidigare. Så det kunde man till exempel göra som man har gjort här, att man använder ståstol eller att hitta en plats på jobbet där man kan avlasta eller återhämta sig. Att man tränar under arbetsdagen, att man tar en kort paus eller på vägen till och från jobbet. Eller att man jobbar hemifrån för att minska den tiden som transport ofta tog. Och meddelandet eller sammanfattningen från gruppen är att det fungerar att arbeta efter ryggmärgsskada. Men vägen tillbaka till arbete är gropig och den är kantad av mycket hinder. Och man behöver själv hitta sina hjulspår tillbaka. Och där tänker vi att det borde kunna gå att göra på ett annorlunda sätt. Att man får mer stöd från de resurser som ändå finns. Och då tänker vi att det stödet behöver dels vara generiskt. Alltså att man behöver ha en modell som man arbetar utifrån. Men den behöver också vara personcentrerad så att den kan anpassas efter personen. Allting talar ju för att man behöver börja tidigt. Men man behöver också ha timing. Och det handlar också om det här med personcentrerat. Man kan inte bara dundra på tidigt. Man behöver jobba mer med rutiner. Precis det här de visar som de har lärt sig. Att hur kan man få arbetet att fungera. Man behöver också hitta ett sätt att samordna de här olika kontakterna. Och det kan till exempel ske genom en koordinator som är baserad i hälso- och sjukvård. Och det vi har sett här och det man har sett i annan forskning är att arbetsgivaren behöver mer stöd. För de har inte kunskap och kan egentligen inte förväntas ha kunskap heller.
om just ryggmärgsskador. Och det var det som jag har i min presentation.